Idag har jag legat på alla fyra för din skull. Jag har legat på mina gångar och tagit ogräs i skarvarna. Jag har plockat ogräs överallt som jag har hittat. Jag har klippt ner överblommat. Och jag har försökt piffa upp min trädgård så mycket som möjligt så att det verkligen ska vara fint nästa lördag och söndag när jag har öppen trädgård. Under de här två dagarna så kommer jag att finnas i min trädgård och öppna den för er så att ni kan titta runt och förhoppningsvis njuta av en massa fint som jag har i min trädgård. Jag kan se att pionerna börjar blomma över. Det finns en del knoppar, så håll tummarna för att det kommer vara lite pioner kvar. En del rosor är överblommade. Valdemar blommar som allra bäst just nu. Seven Sisters blommar. Honungsrosen har precis slagits ut och kanske håller den också till nästa vecka. Men om de är över så kommer det annat. Jag hoppas att dahliorna ska ha slått ut här. Agapanthusarna är på gång. Och naturligtvis kommer jag också visa mitt köksland som jag företrädesvis har i pallkragar förstås. Och jag har öppet i växthuset där jag har mellan 30 och 40 sorters olika chili, gurka, melon och kryddor. Väldigt mycket perenner i min trädgård. Det är mina älsklingsväxter. En del supervanliga, andra ganska ovanliga udda. Och jag har grävt upp och planterat en del i småkrukor så att ni ska kunna handla lite grann med er hem. Det är ett litet urval, men jag vet själv hur roligt jag tycker det kan vara med en souvenir från en trädgård som jag har varit i. Så den här är ett specialtillfälle. Jag kände att jag vill betala tillbaka för alla de besök jag har gjort i andras trädgårdar. Både för att skriva reportage och som privatperson för att hämta inspiration. Nu är det er tur att få hämta lite inspiration hos mig. Och har du ingen möjlighet att komma så tänkte jag att den här videon ändå kan vara som en liten form av mini-rundvandring. Där du får se delar av min trädgård så här i första halvan av juni. När det faktiskt är grönt och fint nästan överallt. Det är bara gräsmattan som har börjat gulna lite och några perenner som jag inte alls har vattnat, de hänger lite grann. Det är inte så ofta jag öppnar min trädgård för allmänheten. Jag tror det är över 10 år sedan sist och det kanske dröjer 10 år till nästa gång. Så passa på nu. Det skulle glädja mig så om det kom riktigt många hit och tittade på min trädgård nu när jag har piffat lite extra. Ta med en kompis eller två eller hela familjen. Ni är så välkomna 16-17 juni 2018 mellan klockan 10 och 17 båda dagarna.